låta! Hola, buenos días. Busco los hermanos Hoffman. ¿Sí? Gracias. Ya quiero decirlo. Ok. Ok, ¿cómo se trata? Sette deg inn i bilen. Sette deg inn i bilen, og så drar vi videre. Det er ingen idé. Kom igjen. Manne, gidder du gjøre meg en tjeneste og bare sette deg inn i bilen? Manne! Skulle jag kunna få prata lite med dig? Ja, självklart. Vad gäller det? Magnus Bjur är död. Han var ute. Och blev dödad. Ja, jag vill understryka att polisen inte släpper den här utredningen. Nu mindre än någonsin. Vi behåller datorerna ett tag till. Och så skulle vi gärna vilja prata med hela personalen. Helena, jag går in. Må vänta här. Helena, ta den där väskan. Varför? Kontrakten ligger nedspridda på banken. Bara ta den där väskan, det ser bättre ut. Jeg er på vei ned nå. Ok. Så. Ta hjelp meg litt nå. Ja, ja. Prøv å se. Ok. Hallo. Hei, hei. Pål Skogland. Hei, på Hoffmann. Hei. Pål. Hei igjen. Administrerende direktør, Hotel Blanca. Ja, Helena Moberg her har dere tatt ut. Ja, vi er i prinsipp på vei til flyplassen. Ja, jeg forstod det, så jeg setter pris på at dere tok dere tid. For jeg vil bare få lov til å personlig beklage det som skjedde i dag. Ja, for Helena fortalte det, og det. Saken er at Emanuel, han ble kastet litt inn i dette her. Han fikk ikke forberedt seg. Nei, han måtte jo klare et drogeproblem, den killen. Nei, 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 nei. Han er, ja, han er alvorlig syk. Han har gått på, gått på mye sterke behandling den siste tiden. Og så fikk han dessverre en reaksjon på dette her i dag. Beklageligvis. Ah, ja, det visste ikke vi. Nei, jeg visste ikke heller om det, tyvärr. Nei. Så det er ekstra trist at det skulle skje akkurat i dag. Ja. Skulle ikke vært med i det hele tatt, men dere ville jo treffe en av deleieren, og mannen prøvde jo bare å... Ja. Ja. Men da vet vi hvor det ligger til. Altså, teamplanen kolliderer jo noen ganger, og da, jeg var i et møte samtidig i dag med The Cape. Så... Men jeg skal ikke... Takk for at dere tok dere tid. Hvem fra The Cape har du pratet med da? Hvem? Jan og Ville. Jan og Ville? Ja. Ok. Så, altså, vi... Ja, vi drev et prosjekt sammen på fastlandet, og så begynte vi å prate om Hotel Blanca. Ja, jeg skal ikke oppholde dere mer. Takk for at dere... God tur. Og så håper jeg at vi får gjort forretninger senere. Takk skal du ha. Beklager. Takk. Ha det godt, da. Ha det bra. God tur. Hur gick det? Bra, tror jag. Ja. Vadå, ska de köpa? Har de ändrat sig?
Nu drar vi. Men de kommer ut och undrar vad fan vi håller på med. Alltså, hur länge ska vi gå omkring så här då? Ha? De ringer. Men vad fan gör man om de inte ringer då? Borde vi inte tänka på hur vi ska ta oss härifrån? Men vi har dem ju nu. Men mannen, för helvete. Om vi inte har dem, vad fan gör vi då? Va? De kanske vill sova på saken och så ringer de imorgon och så är det för sent. Och vad ska vi säga till Johannesen? Va? Tyvärr, vi har inte dina pengar. Varsågod, skjut oss. Sluta nu, Viktor. Vi måste ju komma på något sätt hur vi ska ta oss härifrån. Fan, allting är annorlunda nu. Enten så sätter du den här så går du, Viktor. Helena Moberg? Ja. Jag ska framföra det, så återkommer jag. Tack och hej. De kommer hit 6. Vad sa de då? Att de ville köpa eller? Okej, nu ringer du tillbaka om en halvtimme och bekräftar. Mm. Anne, kom, vi ska upp i rum och fixa oss. Vi ska representera hotellet. Bra. Jobbar ni inte på midsommarafton? Nej, det är en av de få dagar som jag har tagit ledigt i år. Ja, även fast världens börser inte kan ta ledigt. För att svenska folket ska supa skallen av sig så är det inte omöjligt att få ledigt på... Det händer något på midsommarafton. Viktor och Emil Karlberg. Ja, vi har inte fått tag på dem. Vet du var de kan befinna sig? Nej, de har inte kommit tillbaka från semestern. Ja, vadå? Skulle de vara inblandade i något jävla skit, eller? Vill du bara prata med dem? Men vad tror du? Skulle de kunna vara inblandade i något jävla skit? Nej. Inte. Fan är Paul. Kom nu. Vem är det? Jag vet inte. Men svara då. Hallå? Yes? Right. Okej, see you. Vem var det? Hej, hej. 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 Jag ber så hemskt mycket om ursäkt för vad som hände idag. Jag är verkligen jätteledsen. Mår du bättre nu då? Ja, mycket, mycket bättre, tack. Helena, du kan bara gå upp på varandra så länge så. Japp. Varför? Holländarna är på väg hit. Nu. Jag tänkte på väg hit. Vad är det vi får nå? Når da, nå? Ja, de ringde noen satt i en taxi. Ja, sa du hvor det var den? Nei. Ja, dere må bare ta dere av hverandre også. Bare hold de unna oss. Ok, dette klarer dere. Jag hade tänkt att bygga ett dedikerat flygfält för affärsjet. Utveckla Blanka till en business resort. En nisch som inte är tillräckligt implementerad här enligt oss. Vi sköt upp vår hemresa några dagar. Vi skulle vilja skriva kontrakt. Vi kan betala hela likviden idag. Jag pratade med banken och har förberett ett telefonmöte om en liten stund. Så är vi överens? Paul? Ja, jeg må bare prate med våre hollandske venner, så... Så vi har en deal, da? Ja, da har vi det.
Helena, kontrakten, har du den? Ja, jeg har dem her. Bra. Dere hva du skal gjøre. Gikk det bra med hollenderne? Ja, for faen. Bra. Takk. Gud at du blir her i natt. Så jeg vet hvor du er. Sånn at helt til pengene er der hvor de skal være. Skal vi ta og ringe Johannesen da? Og si at vi har pengene. Alltså, pengarna kommer inte bokföras förrän imorgon, så... Det är då var de. Ska vi slå av dem att det blir en jävla datahaveri på banken en natt, så får vi inte in våra pengar. Vadå, har vi inte våra pengar? Jo, det är klart att vi har dem. Vart åker du sen då? Nya Zeeland kanske. Jag har alltid velat dit. Följ med då. Fast utan pengar. Sluta. Det är klart att jag hjälper er att komma iväg någonstans. Det viktigaste är att ni kommer härifrån levande. Om ni gör det. Hoppa och fixa upp det på rummet. Gosar ni? Finns något att käka, eller? Ja, vi hittar dem där borta på bordet. Varför sitter Paul i receptionen för? Han satt i korridoren förut. Han vill inte att jag ska ta pengarna och sticka. Kanske det vi borde göra. Vi borde ta pengarna och sticka. Vi har ju pengarna. Johannesen får ju tillbaka dem. Ja, vadå, släpper han oss nu? Såklart de gör. Det har de ju sagt. Man, vad håller du på med? Jag kan inte tänka när jag är så hungrig. Jag har så känsligt blodsocker. Alltså, nu när vi har pengarna, varför ska vi dra härifrån när vi har dem? Jo, men har vi pengarna så har vi lättare för att hålla oss undan. Ja, men det är nu vi har möjlighet att klara oss ur det här. Fan, vi snodde nästan 400 miljoner från den där killen. Jag tror inte han är lite sur. Ja, jag tänker inte sitta här och vänta på att vi blir poppade. Men Johannesen vill ha tillbaka sina pengar och nu får han det. De tog livet av Bjure, han var inte ens med på den här stunden. Har ikke dere tenkt å legge dere? Skal dere... Jeg kunne ikke sove. Vil du ha en? Altså, Pårda har satt oss i en jævla sits. Ja vel, for et sekund siden så var jeg en helt. Men altså, fattar ikke du hva du har draget inn oss i? Ok, i morgen så er vi ferdig med dette her. Ja, og da åker vi hvert. Med hvilke penger?
Kan ikke dere ta ansvar for deres eget liv for en gangs skyld? Vær så snill. Altså, du tar så jævla lett på det. Du har sabbat våre liv. Ja vel. Jo, men det var lett. Lett? Det var lett. Ja, det var lett å få med deg i dette her. Det var jævlig lett. Du kastet det rett i fang på meg, som en jævla... Fikk jo en gavepakke rett i fanget. Hva faen prater du om? Peregrin. Du skyldte 12,1 millioner. Så kunne vel ikke si nei til å være med på dette her. Så. Det var med en sms til Bu når du var på vei tilbake fra restauranten. Altså, du skjønner jo også at jeg ikke er klart til å gjøre dette her alene. Så jeg var nødt til å ha med deg, og så var jeg nødt til å ha med Emil. Jeg vet at han gjør hva som helst for storebroren sin, så jeg vet det. Hvordan føles det nå, synes du? Er det greit? Emil, nei! Hæ? Gå og legg dere nå. Make sure that you will be at the hotel at 2 o'clock today. Manne. Sjukhus, jag sa ju det. Manne! Du borde ha fattat att han inte var frisk. Manne! Han tar inte överdos ena dagen i tipptopp andra, eller hur? Manne, vakna för fan! Det här hjälper väl inte? Men gör någonting själv då! Du borde ha tagit honom till sjukhus. Ja, men så ring till ambulansen när du kan och det telefonen går ut. Men ring till ambulansen! Manne! Det kunde vara levern eller vad som helst. Är du med, Manne? De sa ju det att det kunde vara leversvikt eller någonting. Är du? Kolla om han andas. Hallå? Yeah, it's emergency. Men han ligger... Han bara ligger där. Manne! Hörru! Manne! Är du med? Manne! Manne! Jag och Victor följer med. Jag tar min bil. Va? Nej, nej, nej. Du blir den här. Släpp henne. Det är okej. Victor, hoppa in.
Kan jag gå upp på rummet? Nej. Vad är det för något? Ingenting. Nej, för du angrar inte på att du blev på detta här. Bara tänk på alla pengarna. Hoffman. Hallå? Helena Moberg. Ja? Bo Hoffman här. Du kanske förstår varför jag ringer? Nej. Vi har fått in en registreringsanmälan på Hotel Blanca från The Cuyp. Jag hoppas att det är ett missförstånd. Nu förstår jag nog ingenting. Nej, inte vi heller. Vi åker till banken nu och försöker stoppa den här överföringen. Ja, visst. Sen får vi sätta oss ner och reda ut det här. Jag utgår ifrån att ni kan komma loss och prata med oss senare idag. Självklart. Tack då. Okej, tack så mycket. Jaha. Vad var det? Hoffmans har upptäckt dubbelförsäljningen. Allerede? De tänker stoppa pengarna. Ja, men kan de det? Jag vet inte. Nej, jag tror inte det. Då du tror inte det? Jag vill ur det här. Kan inte du bara låta mig gå? Men jag kan ju inte göra något för er nu. Nu sitter ju jag i skiten. De kommer ju ta kontakt med The Cuyp. De kommer polisanmäla. Ja, men det visste du att de kom till det. Klockan är snart 12. Då sitter alla pengarna på mäklarkontot. Ni får allting. Jag vill inte ha någonting. Jag vill bara åka hem. Jag ber min kollega föra över alla pengar på ert konto exakt klockan 12. Kan inte bara låta mig gå? Va? Victor? Hallå? Vi sitter på ett café mitt emot banken. Klockan är 12:15 minuter. Hur är det med mannen? Sitter du med Paul eller? Ja, men då får vi höras igen då, när ni vet mer. Ja, men ring så fort du vet att pengarna sitter på kontot. Vi hörs sen. Får prata med Paul vill prata med. Va? Hej, var är du än? På akuten. Okej. Kan jag få prata med mannen? Mannen? Du, Paul, mannen ligger helt medvetslös. Han har troligtvis lever. Shit. Oh, fan, han har fattat. Fan också! Var det din idé? Svara. Nej. Ja, men vad fan? Jag fattar inte hur jag kunde vara så jävla dum att lyssna på dig. Nu har ju Paul, Helena, pengarna, allting. Och vi kommer inte kunna betala Johannesen. Vad fan ska vi göra då? Va? Ja, det är säkert 1000 fiskaler.
Mallorca. Vart ska du? Jag ska Vick. Ska du ha något eller? Nej. Ingenting? Nej, det är... Du kommer få allting. Och det är du säker på? Eller är det något du säger? Polisen kan inte stoppa banköverföringen. Och de hinner inte frysa något heller. Det krävs åklagarbeslut på det. Det tar flera dagar. Ja, men det är bra. Tänker du släppa mig när det här är klart? Ja. Så får du göra det, men du får ju inte nog glädje av det. Vadå, vad menar du? Nej, hade Johansson fått pengarna sina så hade ju... Da hadde du vært en megler som har gjort noe lovlig som har tatt deg betalt for det, mens nå er det en som har ødelagt planen hans. Så nå er du en av ham. Nå er du en av oss. Men jeg har ikke noe mer av trøster og skit å gjøre. Nei, men jeg tror ikke han ser det sånn. Det er ambulansetrikset som det... Fan, hva du tenkte på. Felicidades, gilipollas. Quítate las putas gafas cuando te hable. Eran tus responsabilidades, se han escapado. ¿En qué coño estabas pensando para dejarles ir? Sí, ha pasado. Espera aquí que no he acabado contigo. De Zruisfueco es Arbac. Bat de Noruego and the woman are not here. ¿Les muestre todas las instalaciones del hotel? Hola. La zona. Have you seen Paul? Paul, sorry, no, haven't seen him. Have you seen Elena? Elena, no, sorry, haven't seen her. Sorry. Perdona, disculpe, ¿dónde estábamos? Kissa. Ja, bara fortsätta. Då gör jag det i bilen.
han svarar nu då? Okej, vi får gå till polisen helt enkelt. Nej. Klockan är 12. Pengarna sitter på Elenas konto. Paul har Elena. Vi måste betala om 3 timmar. Polisen? Men vad ska vi göra då? De måste ju hjälpa oss att hitta henne. Vad tror ni att ni håller på med? Ingenting. Den här lilla utflykten till sjukhuset, vad var det? Jag blev utskriven. Du var aldrig inskriven. Är allting klart för 3? Ja, allting är klart. Då gör vi överföringen nu. Nu? Men det går inte nu. Vad är problemet? Emanuel, vad är problemet? Jag vet inte. Var är Paul? Jag tror han står i duschen. Går vi hämta honom? Det är dags att betala. Okej, vi sa 3, gör du inte det? Nej, vi gör det nu. Ja. Något problem? Nej, vi sa 3. Fan, är det på? Är det något problem? Emanuel, följ med ut. Kom ut! Stäng dörren. Vad är det här för något? Hörru, vart fan är Helena någonstans? Va? Du stack. Vad är problemet? Ingenting. Ingenting. Vi vill inte betala nu. Vi sa ju 3. Förstår du? Hörru, släpp honom! Vad fan har du sagt? Hörru, släpp honom! Jag är trött på er. Se till att vara uppkopplade 3.
Vad då, menar att hon har blåst oss eller? Svara inte. De fanns sålt ut oss. Hola. Jävla åsna. Pengarna kommer in idag. Jag lovar, vi kan betala. I pay you in cash right away. Is that cool? No problem. Okay. That's welcome. Okay. So we take off in 10 minutes. I go park my car. Of course. Okay. We prepare the plane. Okay. Perfect. Okay. Gracias. Helena, ¿dónde estás? Helena, ring mig. Det är Lars Hoffman. Du, jag har pratat med The Cape. Eftersom du inte är anträffbar nu så kontaktar vi polisen. Helena, det är Manne. Snälla, kom tillbaka. Helena, var är du någonstans? Helena, vad fan är det som händer? Var är ni någonstans? Helena, du får ringa till mig. Jag har försökt ringa till dig flera gånger. Var är ni? Johannes har tagit Emil och han dör om inte du kommer tillbaka. Förstår du det? Vi dör allihopa, fattar du inte det?